Längs den här vägen, den prickade linjen, vill Trafikverket dra den nya Södertörnsleden rätt igenom naturreservatet Flemingsbergsskogen. Jag heter Raymond Rigg och jag är oppositionslandstingsråd för Miljöpartiet i Stockholms läns landsting. Jag heter Erik Reutersvärd och är medlem i Naturskyddsföreningen i Huddinge. Jag heter Marika Lindblad och är oppositionsråd i Huddinge kommun för Miljöpartiet. De markeringar ni ser här bakom oss, det visar ungefär vägens bredd och dess sträckning just i detta område. Vad skulle konsekvenserna bli om man byggde den här vägen för naturområdet? Ja, den första konsekvensen man tänker på, det är den barriär det här bildar. Där djurens rörlighet och även människors rörlighet från söder till norr om vägen kommer att begränsas mycket kraftigt. En annan sak är att bullret kommer att bli mycket kraftigt här. Det här är ett av de få tysta områdena i södra delen av Stockholms län. Och här kommer vi då istället att lägga ut en bullermatta. Sen tillkommer naturligtvis detta med utsläpp, koldioxid, partiklar och så vidare. För 4 år sedan så inrättade man ett naturreservat på det här området. Idag är man beredd att bygga en väg rätt igenom detta naturreservat. Ett område som är av intresse för riksintresse för friluftslivet. Ett område som är av stort värde för biologisk mångfald. Planerna på Södertörnsleden är väldigt gamla. Och man har tittat under då åren som har gått på olika alternativa vägdragningar. Och då har man stannat för den här lösningen som egentligen är både den billigaste och den sämsta. Och den kommer då att dras rakt igenom riksintresse för friluftsliv. Och vi tror ju inte att den här vägen kommer att tåla en rättslig prövning. Alldeles här intill så ligger Flemingsberg och Visättra med många tusentals människor som bor. Det är de som ska använda det här området. Det är den stora utmaningen att få nya svenskar att förstå rättigheterna med allemansrätten. Få möjligheten att röra sig fritt i naturen. Det är ett omistligt värde som vi kommer att försvinna om vi bygger en väg här. Det här brukar kallas för Stensättra ängar, men det är ju åkermark som fortfarande brukas. Mm. Och det bakom oss har vi en del då av själva Flemingsbergsskogen.